Yippee-ki-yay, Mr. Falcon. Tjena kära lyssnare, välkomna till ännu ett avsnitt av Filmsmakarna. Mitt namn är Joakim Granström, i vanlig ordning med mig från Luleå uppe i vårt kalla, karga, norra delen av landet. Joakim Avoya, hur står det till? Mycket bra. Ja, Luleå är väl typ, ja, vad heter världen i Conan? Det, vad heter det? Sveriges svar på det, kan man säga. Jag vet faktiskt inte vad världen heter. Luleå, eller vad heter det? Nej, jag vet inte, kommer ihåg. Den har något, Hyborian den har något Age namn. Kallar de det, men jag vet inte vad de kallar världen i sig faktiskt. Jag tror det är Hyboria. Ja, Hyboria tror jag det bara. Jag tror landet heter Hyboria eller något sånt. Någonting på H är det då, i alla fall. Jag är ganska säker på. Nåväl, men det ser ungefär ut som i, vad heter det, Conan. Ser det ungefär ut. Halleluja. Och vi rider på kameler och går barbröstade. Ormar och magiker som strider om makt och så vidare. Oh ja, hela tiden. Mycket farlig värld vi lever i. Konstant. Ja, nej, jag har inte så mycket att tillägga där. Okej, ja men du, vi beger oss långt, långt söderut till det inte riktigt lika nordliga Piteå. Kent, hur står det till? Du har garanterat barbröst och loincloth på dig nu, förstår jag. Jajamän. vad säger man? Skinnpaj, eller vad kallas det där som man har? Skinnpaj, det var inte bara en skinnjacka. Det är ju sena det Leify, men Sinpajen. Djurhudar och bara överkropp, det är väl så jag skulle beskriva mig själv. Alltså det låter ju jävligt somrigt alltså, det är det. Ja. Ja, men det funkar i alla väder. Det är bara att ta på sig mer djurhud på andra ställen så klarar man sig. Men jag har en fråga till dig, Granström. Ja. Vad skulle du säga är det bästa här i livet? Ja, alltså jag har svårt att svara på den där frågan, men crushing your enemies, driving them before you and hearing the lamentations of their women känns ju som ett självklart svar. Det är bra. Ja, hur fan, svenska dubbningen av den här filmen hade ju varit, alltså det hade varit underbart. Vem hade gjort rösten till Arnolds figur? Robert Rolf Lassgård. Rolf Lassgård. Det känns som en Mickey P. Ja, men vem hade gjort Rolf rösten till Tulsa Doom då? Ja, men det är väl Peter Haber. Nej, för helvete, fel Peter. Peter Harrison för guds skull. Peter Harrison, ja. Och nej, Peter Harrison som alla röster hade väl varit. Ja, herregud. Underbart. Ni förbannade barbar. Ja, oj, underbart. Ja, så om ni lyssnare inte har listat ut det vid det här laget så kommer vi alltså snacka om Conan the Barbarian. Jag kan inte uttala det. Conan the Barbarian. Between the time when the oceans drank Atlantis and the rise of the sons of Arius, there was an age undreamed of. And unto this, Conan, destined to bear the jeweled crown of Aquilonia upon a troubled brow. It is I, his chronicler, who alone can tell thee of his saga. Let me tell you of the days of high adventure. Från 1982, filmen som gjorde Schwarzenegger känd utanför bodybuilderkretsarna, får man väl säga det helt enkelt. Klassiker ut i, ja, jag vet inte, fingertopparna heller på att säga, men filmer har inga fingertoppar, men ja, alltså kultklassiker på alla sätt och vis. Jag vet inte, hade någon, nej, jag förutsätter att ni båda har sett filmen tidigare i alla fall. Jag har sett den, men det var typ, alltså, vi snackade ju 20 år sedan typ, så jag kommer ju inte ihåg mycket av den. Men ja, jag är ganska säker på att jag har sett den när jag var jävligt liten. Ungefär samma sak för mig där. Jag kommer ihåg att jag såg den när jag var typ 14-15 år och kom ihåg att det här var en väldigt häftig film då. Men det är alltid så här svårt att veta, liksom, kommer det att vara lika bra som man tyckte att den var då, eller är det bara liksom sörja som är
Alltså man typ har skämskudden upp för ansiktet när man ser den, men ja. Det slutar bra för den här filmen, måste jag säga. Du då, Kent? Ja, men jag har ju sett den flertal gånger. Men däremot sjukt länge sedan. Inte när jag var liten, men det var jävligt länge sedan jag såg den. Men jag har ju alltid älskat den här filmen faktiskt. Arnold svingar ett svärd. Jag är jävligt svag för svärd på film, alltså. Oavsett om det är samurajer, barbarer eller robotar eller vampyrer eller vad det är. Men det ska helst hållas av Arnold, först och främst. Ja, jo. Han är den enda som med övertygelse kan svinga ett svärd. Det är så här ju. Jag hade ju velat se Arnold i göra en uppföljare till Highlander, alltså. Det hade ju varit drömmen. Old man Highlander. Han och Christoph Lambert gör upp i en svärdduell, det hade jag velat se. Ja, det är väl Christopher Lambert och Arnold som kan hålla ett svärd bäst på film. En är blind och en är supergammal. Det är... ja. En är blind och en är Arnold. Exakt. Ja. Ena kan inte prata rent. Eller ja, ingen av dem kan väl prata rent. Exakt, jag tänkte att vem pratar om det här egentligen? Ja. Jag vet inte om det är skrena, men eller om jag kanske minns galet, men det sades väl att Arnold hade sitt Conan-svärd hängandes bakom sig på kontoret när han var guvernör i Kalifornien. Det hade han. Enligt trivia i alla fall. Om det stämmer, det vet jag inte, men det påstås det i alla fall. Ja, ah, fy fan vad mäktigt ändå. Tänk om han hade varit president och hade haft i Vita huset Conan-svärdet. USA hade ju vunnit alla krig innan de ens hade börjat där, tack så. Alltså, han kör sådana presskonferens eller live, sänder live och så ser man svärd i bakgrunden. Då hade ju alla vikit sig. Ja, det räcker med att presschefen frågar: Arnold, what is best in life? Och så kör. Conan, what is best in life? To crush your enemies, see them driven before you, and to hear a lamentation of their women. Ja, fy fan, det kan vara den bästa filmrepliken någonsin. Grymt, grymt. Tydligen en förkortad version av någonting som sades av Genghis Khan. Åh, jävlar. Fan. Ja. Ja, det är klart. Var det inspelat på Super 8-film eller vad? Betamax. Betamax. Ja, det fanns ju garanterat på den tiden. Definitivt. Alltså, han var ju en oerhörd filmlus, så att säga. Underbart. Jag hörde att Genghis Khan älskade att lyssna på sin Walkman också mycket. Ja, självklart. Alltså han är ju som, vad heter det, han är som Jessica Biel i Blade Trinity, alltså. När man vet att det vankas action, då på med CD-spelaren, iPod-lurarna i öronen, och sen är det bara att köra på för full uppmuggar. Han hade väl den första med skakminne, man minns rätt också, tror jag. Ja, alltså problemet var ju innan när han höll på liksom rida på hästen och allting sånt där, att det tog ju typ 2 timmar att ta sig igenom en låt, för allting var tvungen att ladda hela tiden. E-Type-skivan hackade. Exakt. Ja, fan. Nej, men för att svara på din ursprungsfråga ytterligare, så är det ju sjukt mycket nostalgi, men även sitter det i nutid också, och man är ju ett Arnold-fan, det är en av de absoluta husgudarna, så ja. Den här filmen är ju en riktig klassiker i mina ögon. Ja, definitivt, definitivt. Här känns ju som ett bra tillfälle att be någon av våra lyssnare, vi har ju många trogna lyssnare, någon av er kan väl gå igenom alla våra 250-ish avsnitt och så göra en lista på alla personer som är Kents husgud, bara för att se vad vi kommer upp till. Det måste ju vara minst ett 50-tal i det här laget. Ja, det är en kort lista. I varje avsnitt, tror jag. Nej, en ny husgud. Jag vill inte säga, det här altaret som du har till dina husgudar måste ju vara gigantiskt. Ja, men jag har ju 120 kvadrat hus, så det är mycket att fylla. Så det är bara... Ja, alltså det är ju liksom 119 kvadrat husgudsdyrkan där, och sen så har han en liten fyrkantig garderob där han bor. Ja, just det. Exakt. Ett stort headshot av Vanilla Ice pryder den största väggen. Ja, men så är det. Ja, men den största platsen är vikt åt Mickey P. Mickey P? Jag tyckte du tänkte säga Arnold, men det blev Mickey P där plötsligt. Ja, jag tänkte jag tänkte Stallone, ju. Ja. Ja, Stallone. Ja, men Mickey P, nej, men då är det rätt prioriterat, tycker jag. Ja, alltså om jag ska välja en action-hjälte, det är så jävla svårt, men... Ja, Van Damme ligger ju jävligt
nära hjärtat som ni vet. Men Arnold och Sly och ja, de är så jävla nära att det inte ens är värt att sära på dem. Det är därför alla är med i huskutar. Ja, de är i stort sett en person i ditt huvud liksom. Ja. Synonymer. Det var han. Ja, den enda som inte ligger nära hjärtat är väl i princip Sensei Segal. Men han har ju vuxit i mina ögon på senare år när han har... När han har blivit större, lagt på sig cirka 150 kilo. Ja, han har blivit mer galen. Folk börjar snacka mer skit om honom och berätta hur han har betett sig. Då, jag gillar sånt, jag gillar sånt. Han har blivit, vad heter filmen, svar på Vince Neil, låter det så. Det kan jag rekommendera alla. Om man har Amazon Prime, att bläddra igenom Steven Seagal-filmer de har ju alla de här nya BC-filmerna som han har gjort. Och omslagen ser så jävla rolig ut. Han ser inte ut som Arnold gör i den här filmen, om man säger, på omslagen. Och det gör ju ingen i och för sig, men... Alltså, jag har inte sett en Steven Seagal-film på, jag vet inte hur jävla länge, säkert 15 år. Men det man har hört om det är att han har ju typ blivit som Tommy Lee Jones, att han vägrar stå upp numera. Att typ sitter på en stol och gör allting därifrån. Exakt. Ja, hans fighting-scener är i princip, han står helt still och vrider handen på en kille som gör en volt och så är det klart. Det är typ så. Ja, men när man är så badass så behöver man behöver inte så stora medel. Man behöver inte visa det. Han har redan bevisat hur bra han är. Ja, precis. Han bevisar ju hur badass han var för liksom 45 år sedan. Nu är det bara coasting on his fame liksom. Ja, ja. Det är så jävla kul, det finns ju massa videos från hans dojos och så här uppvisningar. Och där är det samma sak, han bara en snubbe, så det är så otroligt riggat. Han bara, man ser han orkar knappt lyfta sin egen arm, men svingar en snubbe över hela jävla dojon. Så, alltså, ja, det är fantastiskt. Men tillbaka till Arnold. Vad säger du om hans fysik i den här filmen? Ja, han är ju biff alltså, Jesus Christ. Räcker det, biff? Riktigt biffig, ja, alltså, riktig muskelknutte får man säga. Intressant nog som var ju tvungen att faktiskt gå ner lite grann på sin muskelmassa för den här filmen. Därför att tydligen så var han inte riktigt så smidig som han behövde vara. Så han fick inte vara som han var när han var som mest pumpad helt enkelt. Jag tänker Pumping Iron och den här, det är lite skillnad. Definitivt, definitivt. Sen så, vad heter det? Det är absolut en sak att se liksom såna här bodybuilders när de står på stage och poser och sånt där, när de har liksom noll underhudsfett och knappt äter någonting och liksom är dehydrerade och allting sånt. Det är liksom, de klarar av det i en dag ungefär, och sen så ska de få i sig massa för att liksom kroppen ska återgå till någon sorts normal läge. Så att det är förståeligt att när de spelar in en film, vilket tar avsevärd tid, så går det inte att vara liksom så rippad hela tiden heller. Så att det men måste också, Conan måste ju vara mer realistisk muskler. Sådana där bodybuilders är inte som realistiskt. Han är ju ändå, ska ju ändå på något sätt vara en riktig person någonstans i alla fall. Kan ju inte vara. Han menar inte realistiskt, han såg ut så verkligen. Exakt. Bodybuilders också, ja, men då är ju Conan har ju allt. Alltså måste ju ändå vara, bodybuilders är ju inte realistiskt. Alltså, jag vet bara... inte vad du menar med realistiskt i det här sammanhanget, med tanke på att bodybuilders är ju riktiga personer. Ja, men alltså det är ju, de är ju som inte starka på samma sätt, de blåser ju bara upp sina muskler, det är bara luft för fan. Det är ju ingenting, det är fake. Du tror att du bänkar mer än Arnold med andra ord. Har du sett typ hur de så här world's strongest men ser ut jämfört med typ bodybuilders? Så ser de ser typ tjocka ut. Ja, ja. Alltså bodybuilders är ju inte en styrketävling bara för att klargöra det. Ja, nej, exakt. Det är ju inte en liksom tävling där du lyfter mest eller lyfter mest vikt eller någonting sånt. Det är för att du ska visa din fysik och visa hur stora muskler du har. Det är ju inte... Exakt. Ja, det går ut på den som sprutar in mest olja i musklerna som vinner. Ja, precis. Ja, nej, men det är det jag menar. Det ska vara, han ska inte se ut som en bodybuilder, han ska se ut som en strongman istället. Ja, men det här gillar man, alltså precis som Mickey Dubois aka Svulle var en gång i tiden, så är jag Arnold bodybuilder. Jag vill bara klämma in Svulle. Ja, av ingen anledning annat än att han var en bodybuilder helt enkelt. Ja, det är fan mäktigt nog. Det är fan Svullo, han, ja. Men vad är det du brukar kalla den mänskliga kameleonten? Ja, han gjorde en film så, när han går runt som Freddie Mercury bland annat. Ja, just det.
Det är uncanny alltså hur lik han var. Ja, ja. Radio Guy och så vidare. Ja, ja, för fan. Ja, han är sjuk. Alltså, han ser mer ut som Freddie Mercury än vad Freddie Mercury själv gjorde. Det är kul. Ja, just det. Ja, för fan, sicken. Ja, men för att återgå lite grann till Conan, den kända barbaren. Hade ni någon koll på karaktären Conan utöver Schwarzenegger-filmerna, eller? Ja, det enda jag vet är att det fanns en gammal serietidning, men jag vet inte vad som kom först, om det var baserat på serietidningen eller om den här kom före. Ja, ja, serietidningen är ju last gammalt. Det är ju typ i klass med Batman, tror jag, så att den kom på så 30-40-talet eller något sånt. Den är sjukt gammal. Ja, ja, men jag kan dra lite bakgrund då, för att som sagt, allt är intressant för mig i alla fall, tycker jag. Som sagt, Conan skapades 1932. Var som en sån här kort novellserie, publicerades i en sån här Weird Tales, vad heter det, magasin, där de publicerade skräck och fantasy och sådana grejer. Skapades av Robert E. Howard, och det är en sån här, det anses vara en av de första Sword and Sorcery-serierna, om man säger så. Intressant nog, eller finns några intressanta grejer här. Robert E. Howard hade tidigare skrivit kortnoveller om en annan krigare som heter Kull, som kom från Atlantis. Men när en av de här Kull-novellerna blev nekad för publicering, så gjorde han skrev om, vad heter den novellen helt enkelt, satte dit en ny huvudfigur, och det blev Conan helt enkelt. Och blev en rejäl succé där. Snubben, det vill säga Robert E. Howard, verkar ha haft lite mentala problem, om vi säger så. Så att 1936, alltså 4 år efter att han hade skapat Conan, så tog han livet av sig. Och vid det laget så hade han skrivit 21 noveller om, eller korthistorier om karaktären. Och sen så efter det så han ägde inte copyright, eller när han dog så fördes copyrighten över till andra helt enkelt. Så att efter det så var det en massa andra som skrev andra böcker och serier och redigerade om hans originalhistorier och sådana grejer. Så att det var inte förrän 1976, alltså i stort sett 40 år efter att de här novellerna hade blivit publicerade original, så som de släpptes om igen i hans ursprungsversion, om man säger så. Det finns inte så, alltså, så många ändå nummer, eller vad heter det, att läsa från just originalförfattaren. Nej. Han inte släppa så många. Precis. Det är som sagt, det är 21 noveller om man, men som sagt, efter det så har det varit en jäkla massa som har skrivit en jäkla massa annat om man. Intressant nog, det finns många intressanta grejer här. Jag kommer fram till det där ordet. Tulsa Doom är en skurk i de här Kull-historierna som skrev, så den skurken är också tagen från de där, vad heter den serien. Och Howard, han var en så här korrespondent med H.P. Lovecraft, och de verkar ha tyckt om varandra väldigt mycket, så att de liksom drar in referenser till varandras karaktärer och sådana grejer i sina historier. Så att tydligen så finns det vissa som anser att Conan är en del av Cthulhu-mytologin, om man säger så, på grund av de här referenserna som finns där. Det kan jag ändå tänka mig, för det är en sak som jag vet, det finns ju ett företag, jag vet inte om de är från, om de är danska eller något sånt, ett svenskt spel som gör en massa Conan-spel, Funcom heter de. De har gjort massa Conan-spel, och de har även gjort ett annat så här Lovecraft-liknande spel, så de har gjort båda. Så jag vet inte om det har någonting med allt med det att göra, men det är roligt att du nämnde det så. Ja, lite småcoolt faktiskt. Ja. Jag har spelat en del av det här. Det finns bland annat ett spel som heter Conan Exile, som är en typ av survival-spel. Så det finns väldigt många tv-spel baserat på Conan också, såklart. Fanns det inte något MMO här för mig också för några år sedan? Ja, Age of Conan. Det finns fortfarande, jag tror det är hyfsat populärt faktiskt. Jo, men det finns mycket. Yes. Alltså det är ju... Jag måste ju säga att den här, vad heter det, karaktären Conan, alltså det är ju en, alltså jag önskar verkligen att det fanns mer modernt om man säger så, alltså när det kommer till film och tv-spel och sådana grejer, alltså kanske mer interaktiva medier. Vi fick den där remaken med Jason Momoa som jag inte har sett, så jag ska inte uttala, men det verkar inte vara någon som tycker om den filmen. Men det känns som att, fasiken, med tanke på hur populärt det är med alla såna här grejer, känns ju som ett perfekt grej att göra, en perfekt karaktär att göra ett sådant nytt typ God of War liknande spel, tänker jag. Herregud, ja. Vad grymt det skulle vara.
Det finns ett faktiskt från typ 2007 till Xbox 360 och PlayStation 3 finns det ett sånt exakt sånt typ av spel faktiskt. Fy fasken. Ja, jag vet inte, jag har inte spelat det själv, men det är ändå hyfsat omtyckt tycker jag. Så halv okänt hack and slash. Men när du säger remaken, ja. Jag tycker det är ganska kul ändå. Alltså Jason Momoa är ju inte liten som alltså kroppsbyggnad och så vidare, men jämförelse med Arnold så ser jag ut som en 10-årig pojke i remaken, alltså helvete vilken skillnad det är. Han är ju mer som en sån här John Wick Conan än den här pansarvagnen som Arnold är i den här filmen. Jag kan väl inte påstå att jag hade gjort något fel på problem med just att Jason Momoa är Conan, även om jag inte är stort fan, men den filmen var ju som sagt inte något. Jag hade ju ett antal. Jag såg den på bio, kommer jag ihåg. Men nej, den är inte speciellt bra, så den kan jag rekommendera att man skippar. Jag har också sett den, men jag minns typ ingenting från den, och du säger väl kanske allt. Men jag får med att jag tyckte inte att den var, alltså han var inte den sämsta castingen, men det är inte så här kropps... Alltså när man har sett Arnold i en roll och så ska du göra en remake, alltså det är som om man skulle göra en ny Terminator och så skulle Keanu Reeves spela Arnolds roll, alltså det blir som... Ja, det är någonting som... Han har några steroider kvar innan han är uppe på den nivån, så att säga. Det är väl John Cena. Han skulle kunna spela en bra cool... Alltså vem skulle kunna spela en bra Conan om nu inte Jason, eller är det Jason Momoa bara att han ska lägga på sig lite några kilo så hade han kunnat se bättre ut. Nej, men det är Arnold såklart. Ja men nu skulle väl Arnold sträcka ett antal muskler och få ryggproblem om han ens. Ja, men det har väl varit snack ganska, jag vet inte om det är nedlagt, men vi har ju snackat ganska många år om att han ska spela någon sån här var det gammal barbarkung. Alltså, precis, typ de har ju varit det var ju redan när de gjorde den här filmen så var det ju tal om att det skulle bli en serie filmer, men de kom aldrig längre än till två filmer, men sen så vad heter det, jag tror att innan det var innan Arnold de började gjorde med remaken så började de prata om att de skulle göra en King Conan film alltså där han är en äldre Conan och har blivit kung och hela den där biten. Och sen så gjorde de remaken och så typ, vad heter det, floppade den gigantiskt. Och det gjorde väl att, så vitt jag förstår så gjorde det att King Conan-projektet lades ner också, tyvärr. Men det tog väl fart när Arnold gjorde comeback. Jag vet inte vilket år det blir nu, det är fan länge sedan nu, typ 2005 eller vad säger ni? Jag vet inte när remaken kom, men... Var inte 2010, tror jag. Ja, 10 eller 11. Ja, ja, 11, okay. Tror jag. Ja, då är det nog efter hans comeback, måste du väl vara. Ja. Ja, det ska jag håller med där, fan också. Jag hade jävligt gärna sett en äldre Schwarzenegger som en äldre Conan, helt enkelt. Jag tror att det hade varit riktigt, riktigt grymt. Men för att återgå till den här filmen, så de hade ju försökt göra en film ganska länge faktiskt av Conan. Edward Pressman och Edward Summer heter två stycken Hollywood-producenter som hade börjat redan i början av 70-talet för att försöka få det här projektet att lyfta, så att säga. Det var de som anställde Arnold och det var de som anställde Oliver Stone att skriva filmen. Men sen så fick de ingen studio att nappa projektet, så att de tappade som intresset för det och sålde rättigheterna till allas vår fadersfigur Dino De Laurentiis, helt enkelt. Han anställde John Milius som regissör och han skrev ju även om manuset också och lyckades få igång hela projektet, så att säga. Det förvånar mig att Oliver Stone ligger bakom manuset. Det hade jag absolut ingen aning om. Det var faktiskt förvånande. Han skrev det är tydligen väldigt lite av hans manus som är kvar i den slutgiltiga filmen. Oliver Stones manus, han var tydligen typ mitt inne i någon sån där alkohol/drog beroende fas, så att John Milius beskrev hans manus som typ a drug fueled fever dream eller någonting åt det hållet. Oh, det låter ju awesome. det var tydligen en utspelelse, så här postapokalyptisk framtid, och Conan slogs mot mutanter i den filmen. Oh.
Så att, det låter ju som typ Flash Gordon möter Conan. låter lite grann åt det hållet faktiskt. Men John Milius, han, som sagt, han skrev om filmen, satte den i, vad man ska kalla det, rätta tidsepoken eller vad man ska kalla det. Men han behöll tydligen vissa scener, och det är därför som Oliver Stone fortfarande står kvar som författare. Bland annat den här korsfästningen kom från Oliver Stone. Innan vi går vidare ska jag bara säga, jag gjorde lite efterforskning här, och Arnold gjorde comeback runt 2010 där med Expendables och så vidare. Men så sent som i januari 2021 så la han upp en video på Twitter där han svingade sitt Conan-svärd, och då började fansen dra igång spekulationer och önskan om att fan, ge oss en King Conan nu. Så det lever fortfarande. Det är gåshud. Ja, så hoppet lever. Lite grann i alla fall. Ja. Alltså, det är nästan så att vi skulle skapa någon sorts petition för det här, alltså. Ja, just det. Ja, de går ju alltid. De lyckas ju alltid, de där petitions. Exakt. Snyder, vi kommer säkert att få 500 stycken som skriver, och det kommer ju definitivt göra att Hollywood vill lägga ner 100 miljoner på en Conan-film. Release the King Conan cut, eller vad? Exakt. Finns det någon, vet du, någon sån version av den här filmen? Någon sån här oklippt, vet du, helig graal version av Conan? Jag vet att de fick klippa bort en massa blod och våld i alla fall. De har, precis. Ja. Det var väl typ vissa grejer, men jag tror inte att det finns. Som vitt jag har förstått så finns det en den cut som är släppt på Blu-ray. Senast ska tydligen vara någon sån där extended cut eller vad man ska kalla det, men den är inte så mycket längre, typ en minut eller någonting åt det hållet, och det är i stort sett, som sagt, det är lite mer våld, vad jag har förstått. Men sen så, vad heter det, som Kent säger, att tydligen innan de släppte filmen så var de tvungna att klippa bort stora mängder blod och sånt där, men det har aldrig varit någon extended cut eller förlorad version av filmen som har kvar de grejerna, vad jag förstår i alla fall. Det är inte en och en halv timmes gore som har klippts bort, menar du? Nej, precis. Det var inte en 4 timmars episk historia som var liksom 3 timmar blod och gore. Fan också. Tyvärr, det låter ju underbart, men... Ja. Vi tar en liten koll på castlisten, eller de som sitter bakom scenen, om vi säger så. Vi börjar ju. John Milius, regissör / författare. Han är ju en som har, jag ska säga, 3 stycken stora grejer till sitt namn. Och det är ju dels Conan, som sagt, skrev och regisserade, var med och skrev Apocalypse Now, och så skapade han ju min absoluta favoritserie Rome för HBO. Någon snubbe som ni har koll på, eller hans grejer i övrigt? Ingen aning. Jag såg här Rough Riders, tänkte jag direkt på DMX, men det var fel stavning. Det här var någon Civil War reenactment TV-serie, det var inte. Men han har ju regisserat film som heter Red Dawn, som jag inte har sett, men som är någon slags också kultklassiker. Ja. Vet du, någon krigsfilm från 80-talet. Ja, precis. Precis. Med Patrick Swayze, C. Thomas Howell, Charlie Sheen och så vidare. Ja. Han är ju, nu jag ska inte säga att jag har jättebra koll på det här, men han är väl en lite smått kontroversiell figur, eftersom han tydligen har ganska så ganska hårt konservativa syn på saker och ting, om vi säger så. Så han har väl, enligt honom själv, så har han väl typ blivit blacklistad från delar av Hollywood. Hur väl det stämmer, det vågar jag inte svara på, men han har kanslat sig själv, menar du? En gång, jag vågar inte svara, säga varken bu eller bä på det. Men som sagt, verkar tydligen vara en lite kontroversiell figur. Mm. Sen så har vi ju Basil Poledouris, en snubbe som jag aldrig någonsin hört talas om, men han skrev musiken till den här filmen, och jag måste säga att musiken är ju helt jävla fantastisk, alltså. Det är bland det bästa filmmusik någonsin, ärligt talat. Den är så jävla bra. Det är faktiskt riktigt bra. Ja, sjukt bra. Det lyfter i filmen. Det kanske mer, alltså, det passar filmen så jävla bra. Det är väl kanske mer det som... Den har ju något sånt där, vet du, den typ riktigt så här fantasy epic stuk, eller man ska säga. Ja. Ja, men alltså, det
alltså, det är någonting speciellt med den här filmens musik. Det känner jag. Man känner det redan från första scenen alltså. Och jag läste att en av grejerna som de gjorde med den här filmen, det var för att John Milius kände tydligen den här Basil väldigt väl, och de hade gått, liksom, gått i skola tillsammans, så jag förstod någonting åt det hållet. Så att istället för att göra som de brukar göra i vanliga fall, att han liksom får skriva musiken medan, vad heter det, de redan har filmat scenerna som han ska skriva musiken till, så vad heter det, var han med liksom långt innan det, och de pratade liksom, okej, för de här delarna av filmen vill jag ha den här typen av musik, den här typen av känsla och sådär. Och så skrev han musiken till liksom den biten samtidigt som de spelade in det, så de kunde matcha ihop det mycket bättre och sådär. Så att han verkar ha varit med mycket längre i projektet jämfört med vad musikerna i vanliga fall är. Mm. Alltså man ska ju säga, när man ser den här, typ, man tänker Arnold, man tänker Grimtner, och så man kanske sett några klipp med kamelen och så vidare, så tänker man att det här är en Maximum Overdrive-aktig B-film, men alltså det här är ju en riktig film, alltså. Ja, absolut. Alltså det här är inget som har slängts ihop på en tre kvart och så sen tjäna så mycket pengar som möjligt, utan jag håller med dig till 100%. Alltså det här är ju inte direkt så att de har gått in till lokala Buttericks-butiken och köpt med sig lite kul kostymer och gått till närmaste grustag och liksom tagit med pappas filmkamera och gjort en film, så att säga. Utan det här är ju genomarbetat från början till slut på alla nivåer och alla sätt och vis. Ja, precis som Maximum Overdrive. Det är ju exakt alltså, samma höga nivå av filmskapande. Ja. Samma humor också i det. Definitivt. Ja. Oh, fy fan. Yes. Ja, men som sagt, vi har ju även allas vår Arnold Schwarzenegger som Conan i huvudrollen. Jag vet inte, behöver man säga så mycket mer om det? Är det någon som inte vet vem Arnold Schwarzenegger är vid det här laget? Ja, då är man ju en idiot. Ja. Ja, men alltså, nästintill, kom igen. Det är fan befogat. Vi respekterar andra folks åsikter. Ja. Någorlunda. Men om man inte är du född efter 2015 kan jag godta ursäkten. Men är du född 5 minuter efter att det här avsnittet släpps, då kan jag förlåta dig. Men i övrigt, då är det fortfarande inte förlåtet, skulle jag vilja säga. Nej, det är sant. Nej, det var väl too much slack på linan. Jag tänker att det är någonting man får med modersmjölken, här på säga. Conan med modersmjölken. Ja, Arnold i alla fall. Ja, Arnold med modersfjölken, det lät nästan hemskare. Nej, fy fan. Jag tycker att det är helt rimligt. Ja, men vi går vidare till filmens bad guy, James Earl Jones. Legendariska James Earl Jones som Tulsa Doom. Ja. Alltså, jag tycker det är synd att man har smackat på honom en peruk, men annars är han ju kung. Alltså, tycker jag var jävligt ståtligt. Jag måste säga så här då. Den här filmen lider av samma sak som alla hårdrocksband från 80-talet gjorde. Och det var att de av någon anledning tyckte att lugg var en bra idé. Ja. Du tycker att alla i den här filmen ser ut som ett gäng pudelrockare, eller vad är det? Ja, alltså, lite så är det fan. Jag tycker att alltså, alla, varenda personer i filmen hade kunnat vara med i Manowar eller någonting. Definitivt, så är det ju. Omslaget på Manowar-skiva, det är fan. Ja, men alltså, Fighting the World, vad fasken heter. Ja, men du kan ju ta en lite varenda bild från den här filmen, skulle kunna vara ett Manowar-omslag liksom. Ja, faktiskt, det här är fan spot on alltså. Muskelrock. Och å andra sidan det är så heter det väldigt mycket av hur den här filmen ser ut är ju baserat eller inspirerat på Frank Frazetta, och jag kan garantera att Manowar är definitivt inspirerad av hans målningar också. Det menar man ju som en komplimang, alltså, Manowar, det finns ju ingen mer kräddigare band än det. Jag satt fan och läste om Manowar för bara typ någon vecka sedan. De har typ sålt 20 miljoner album eller någonting åt det hållet. Ja, men sjukt stor. Oh, fy fan. Jag har hört typ en låt med dem i hela mitt liv, men det är ändå en bra låt. Men jag tycker James Earl Jones, alltså att han inte gör voice-over i filmen är ju ganska häpnadsväckande, med tanke på att han har den coolaste rösten någonsin, Darth Vader och så vidare. Ja,
mest ikoniska rösten genom tiderna har ni. Det är som att se en film med Morgan Freeman och med voiceover och så är det inte Morgan Freeman. Det händer inte. Va? Vad menar du? What? Nu är det ju hans röst. Va? Va? Han menar att James Leon skulle ha gjort voiceover, alltså var det narrating till filmen. Jaha! Nu får vi Arnolds polare är det väl som gör den här jävla det är, tjuven. Vad heter magikern? Ja. Ja, magikern, ja just det. Det är magikern. Det var ju från början var det meningen att Schwarzenegger skulle göra det där voiceovern, men hans engelska färdigheter räknades inte som tillräckligt bra för att studion skulle godkänna det, tydligen. Det är ju sjukt. Nej, alltså fan ska jag hålla med det där alltså, de skulle... Å andra sidan så är det lite udda att ha en voice-over från en karaktär som dör mitt i filmen. Ja. Nu ja, ska måste jag berätta historien om Conan, barbaren, mannen som dödade mig. Det kanske var ett sent beslut, så att säga. Och han var den enda som har kopplat in spelplatsen. Exakt. Ja, det är lite skumt. Jag tycker inte... Rösten är inte dålig, men den är inte jättebra heller. Den, ja. Jag hade hellre haft Arnold. Men helst hade jag haft James Earl Jones, som sagt. Ja, definitivt. Men då hade väl filmen varit dubbelt så lång, för han kör ju, han pratar ju inte jättesnabbt när han kör sina monologer. Det är för att han har så jävla mycket pondus. Han måste få ut all pondus till folket som lyssnar, det är ju det. han drar in så jävla mycket luft att han... Ja, det är sjukt. Jag tror du skulle säga att han har så små lungor så han måste andas hela tiden, därför han stannar efter varje ord. Jag ser pingislungor. Men vi har ju en annan Dino De Laurentiis favorit, Max von Sydow också. Ja, fan, det blev förvånad alltså. Emperor Ming himself. Exakt, King Osric i den här filmen. Fan vad kung. Ja, alltså han är ju, än en gång, alltså James Earl Jones och Max von Sydow, kan du få mer pondus i en fucking Sword and Sorcery-film än det? Nej. Icket. Två stycken legendarer. Ja, han är så jävla badass, Max von Sydow alltså. Helt klart. Jesus Christ. Ja, alltså då, jag vet inte om det bara är för att han är så jävla bra eller för att det är någonting annat. Men jag kan inte komma ihåg en enda roll där jag sett Max von Sydow och känt att alltså, han är inte rätt här, eller han känns fel eller dålig på något sätt. Det är liksom varenda gång han är med i en film så är han typ bäst i filmen ungefär. Du har väl såg att sjunde inseglet då? Ja, fy fasiken. Den är fullkomligt värdelös förutom hans scen. Ja, men han är väl fortfarande bra igen. Det kan man... Säkert. Jag har inte sett den själv, men man har ju sett, jag har ju sett scenen han spelar schack med djävulen. Det enda som är svårt för Max von Sydow är att jag ser alltid Emperor Ming när jag ser honom. Det är... jag går inte komma ifrån. Nej, exakt. Det är ju en komplimang. Ja, men precis. Det är som att man alltid ser Conan varje gång man ser en Schwarzenegger film. Exakt. Ja, en komplimang. Ja. Ja, men Arnold har gjort för många ikoniska figurer för att de ska kunna sätta honom i ett fack, så att säga. Max von Sydow har ju bara gjort Flash Gordon. Det är den som han byggde hela sin karriär på. Exakt. Hela hans efternamn, ja, med Flash Gordon. Vad fan är Exorcisten jämfört med Flash Gordon? Liksom? Ja, fy fan. Yes, ja, men vi går vidare. Kärleksintresset Valeria spelas av Sandahl Bergman. Aldrig hört talas om henne, men hon tydligen så vart hon nominerad för någon sån här typ Golden Globe eller någonting åt det hållet för den här filmen. Jag vet inte fasken vad det var. Jävlar. Ja, det var någonting sånt där bizarrt som kom från typ ingenstans, och sen så lyckades hon aldrig göra någonting som vart populärt igen. Hon är fan vad, hon har vunnit mycket. Hon har vunnit både en Saturn Award och en Golden Globe för Conan. Ja, jävlar. Och sen har hon blivit nominerad för en Razzie för Red Sonja också. Med all rätt, kan man säga. Det var väl en spin-off-film, kan man väl kalla det, till Conan-filmer. Ja. Det finns ju Conan the Destroyer, och så finns det Red Sonja. Det är väl de, förutom den här. Ja. Det finns väl någon typ Conan-serie här för mig också. Men... Jag får med att Red Sonja inte var speciellt bra. Jag får med att jag såg den också. Ja, hon verkar inte gjort så jättemycket efter Conan, måste jag säga. Nej, inte. Ja, det är inget household name, måste jag känna. Ingen husgud. Det låter svenskt. Men jag tycker att den är cool i den här filmen ändå. Ja, det tycker jag definitivt.
Jag tycker att jag läste att det var tydligen, vad ska man kalla det, åsikter om hennes karaktär. Är det en stark kvinnlig karaktär eller är det bara en manlig figur som spelar som en kvinna och det ena med det andra? Jag tyckte det var bra i den här filmen, inte vet jag. Men jag är någon sån där ultrafeminist som går och klagar på de sakerna i vanliga fall heller. Men jag menar, vad skulle det varit annars om man säger så? Nej. Ja, det enda jag kan tänka, det enda klagomålet jag hade kunnat tänka mig är att det kanske är lite väl kuttersmycke snarare än någonting annat i vissa scener. Alltså, ja, i vissa scener, men på det stora hela. Ja, men med dagens klimat, att det var det man skulle klaga över, men ja, jag vet inte. Jag tycker hon är cool i alla fall. Jag tycker det var ganska kul också, trivia där, att hon var så jävla stor att det fanns ingen stuntkvinna av hennes storlek som fick göra stunt sig själv. Det var ju... Ja, vad fy fan. Och det kostade tydligen toppen av ett finger för, under en svärdfight. Fy fan. Oj, oj, oj. Ja. Mm. Det är kul. Ja. Ja, man kan ju inte vara med i konen och gå därifrån utan är helt enkelt. Ja, fan, tappar man ett finger under en inspelning av Conan Barbarian, det tar man som en badge of honor. Exakt. Man kör Vince Neil-taktiken där någonting måste brytas eller kapas eller... Ja, just det. Jävligt metal alltså. Ta tillbaka till Manowar. Finns det är ett gäng bodybuilders också. Typ han Franco Columbo ska till och med känna med aldrig hört talas om. Va? Har du aldrig hört talas om Franco Columbo? Han är ju typ med lika mycket som Schwarzenegger i Pumping Iron, herregud. Åh, fy fan. Kort italienare. Hade gigantiska lats. De kallar han The Bat eller någonting åt det hållet här för mig. Och jag ser, han har även cameo i The Running Man och Terminator, första filmen. Ja. Vi nämnde han i The Running Man-avsnittet, kommer jag ihåg i alla fall. Ja, just det. Ja, det gjorde vi fan. Spelar inte han någon av de där Hunters, alltså, vad fan är de där? Nej, var han inte någon av de där snubbarna som sitter vid typ en dator eller någonting? Security officer. Ja, precis. Nummer två. Exakt. Ja, nej, men han var ju, vad heter det? Han var ju en nära vän till Schwarzenegger, så han gjorde lite cameos i hans filmer och sånt där och hjälpte han träna inför de här filmerna och sånt där. Ja, just det. Yes, yes. Vi kan ju runda av castlisten med Gary Lopez som spelar Subotai, Conans sidekick i den där filmen. Tydligen en snubbe som, vad jag förstår, inte egentligen var en skådespelare alls. Han var vän med, än en gång, John Milius, verkar ha många vänner. De var tydligen surfkompisar eller någonting sånt där. Och han, Gary Lopez, var tydligen en sjukt duktig surfare. Och det var typ därifrån som han fick rollen på något jävla sätt. Så är juniormästare i surfing på Hawaii vid 14 års ålder. Ja, precis. Och han verkar inte ha gjort speciellt mycket efter det heller. Det är typ 5 stycken credits på IMDb, någonting åt det hållet. Nej, det är tragiskt. Jag tyckte han var helt okej. Okay. Alltså, visst, han är inte någon liksom fantastisk skådis, men med tanke på prestationen så tycker jag att han borde ha haft fler credits to his name. Alltså, han borde ha varit dykt upp lite grann här, där tycker man ändå. Ja. Men å andra sidan kanske inte satsar på det. Som sagt, vänt i John Milius, han kanske bara gjorde det som en cool grej. Han lever på alla sina surfingmiljoner som han skaffade när han var 14 år gammal. Ja, men precis. Jag bara, fasken, alltså, om du gör liksom en film någonsin och den filmen råkar vara den filmen som gör Schwarzenegger till världsstjärna, då har du ändå ganska mycket och liksom bara, ja, jag var med i den filmen. Fan, jag ser en också. Han har bara ett artistnamn på IMDb, Mako. Han verkar ha gjort en jävla massa grejer. Han spelar The Wizard. Ja, precis. Det är han som gör voice-overna det där. Bulletproof Monk, Mr. Kojima spelar han där. Det är fan hatten av alltså. Även rösten till Splinter i den här animerade TMNT, alltså Turtles-filmen som kom för 2007. Jag tror vi har snackat om den här Mako tidigare i något avsnitt. Jag låter bekant. Han var med i någonting annat vi har pratat om. Ja, jag har gjort hur mycket som helst. Highlander 3, fan vad mäktigt. Robocop 3. Robocop 3, det är fan hatten av alltså. Han är tyvärr död. Var det 2006 eller något sådär? Dog han, tyvärr. Rip. Ett avsnitt av Magnum P.I. Den här snubben har gjort allt. Oj fan, The Bird People in China. Det är fan en Takashi Miike-film. Oväntat. Killer Elite. Ja, vi kan ju nämna honom i alla fall. Jag känner inte till honom så tidigare, men han verkar vara med en hel del.
Ja, verkligen, jag har varit med hur mycket som helst. Jäklar i mig. Alltså, vi får lite skit av lyssnarna när vi missar de här uppenbara namnen. Men vi kan inte gå igenom alla namn. Jag tycker vi har slösat nog mycket tid på den jävla rollistan. För att det är typ tre namn man känner igen. Ja, definitivt. Ibland blir man bara så inne i det att man kan inte släppa det helt enkelt. Det räcker med Arnold och så går vi vidare. Arnold och Arnold Max von Sydow. No names helt enkelt. Ja, exakt. Eller, Arnold, James Earl Jones och Max von Sydow. There, done. Det var den viktiga biten. Exakt. Ja. Yes. Jamen, är det dags för filmen på 3 minuter, eller vad säger vi? Oj. Det känns jävligt tveksamt det här alltså. Det händer ju så förbannat mycket i den här filmen alltså. Det går inte att sammanfatta det på 3 minuter. Men ja, alltså, det är ju inte mer komplicerat än Maximum Overdrive, men det är snudd på. Problemet med Maximum Overdrive är att det händer ingenting, fast det händer jättemycket samtidigt. Lastbilar kommer till liv och cirkulerar en diner. Ja, det var det. Otroligt komplex film, ska jag be att få ta dem för det. Det finns mycket djup i den filmen som inte folk inser. Ja, men så är det. Ja, men vi gör väl ett försök i alla fall. Är du redo? Tveksamt om man någonsin blir det för en sån här grej. Det här handlar bara om att göra det bästa man kan alltså. Fan. Och nu vill vi höra alla detaljer. Varenda liten detalj. Det är ju ett litet spiondrama också, får man säga. Den här filmen täcker ju in alla, vad heter det? Undercover-uppdrag och ja, det är fan allt. Undercover-barbar. Exakt. Fan. Med rätt att svinga sitt svärd. Mission Impossible starring Conan. Barbar med rätt att döda. Då säger jag 3, 2, 1, go. Yes. Filmen börjar med att en ung... Tragiskt miss. Ja, det var lite lätt på detaljer i slutet. Det var en klassiker där du skulle fastna på andra scenen där. Jag tänkte, fan nu. Ja, alltså som sagt, det händer så jävla mycket i den här filmen alltså. Fy fasiken vad mycket det händer. Som jag sa innan vi började spela in. Alltså, den här filmen är 2 timmar och 10 minuter. Det finns inte en död sekund här alltså. Ja, det, och det gillar man. Definitivt. Ja, men vad tyckte ni om filmen? Avoya, du som inte hade sett den på 15 eller 20 år eller vad det nu var. Vad tyckte du? Jag blev faktiskt jag förvånansvärt imponerad. Jag trodde inte jag skulle gilla den av någon annan. Jag vet, jag hade inte så höga förväntningar. Men jag tyckte den var... Jag trodde den skulle ha föråldrats mer än vad den hade gjort. Alltså kändes mer föråldrad. Men den kändes fan inte alls föråldrad. Jag tyckte den var riktigt bra, riktigt snygg. Alltså jag gillar kostymer och jag gillar, vad heter det, de praktiska effekterna. Jag gillar hur pass ändå våldsam den var faktiskt. Den var ändå rätt blodig, rätt mycket så här gore och sånt. Det gillar jag. Jag gillar, ja, Arnold såklart. Jag tycker man använder Arnold på ett bra sätt. Man spelar till hans styrkor. Han pratar inte så mycket i filmen ändå. Förvånansvärt lite, vilket ju är positivt. För när han väl pratar så förstår man inte riktigt vad han säger om man inte har undertext. Så det var ju smart. Men jag tycker han är badass som fan, Conan. Och jag tycker jag gillar James Earl Jones skurk. Riktigt skräckinjagande badass. Nej, jag vet inte, jag tyckte om musiken som sagt, det är ju fantastiskt. Så jag tycker det är riktigt, kändes modern på ett bra sätt tycker jag. Kändes inte alls föråldrad. Det var en del kanske tvivelaktiga som vi vet det kommer in på säkert, specialeffekter möjligtvis, men all in all så är ju faktiskt är riktigt bra, och åldrats riktigt väl faktiskt. Så ja, solklar tummen upp måste jag nice. Erkänna. Ja, på tal om effekter, jag tycker ändå man har valt sådana effekter, alltså det är mycket praktiskt och sådär, och det var kanske vissa sådana grejer som såg bättre ut på tjock-tv-tiden än på 4-8K eran så att säga. Men high definition eran kanske inte är snäll mot alla filmer som var gjorda på typ början av 80-talet och tidigare. Nej, då sägs, om du har ett gummi i huvudet kanske inte syns så jäkla bra, men nu syns det ju jävligt bra. Det är en sån såna grejer. Ja, jo. Men... Ja, det är huvudet. Ja, det kommer vi till. Att avkapat huvud. Ett visst särskilt avkapat huvud. Ja, precis. Är det tveksamt? Men jag håller med. Alltså, jag tycker att om man ska se till såna här klassiska äventyrsfilmer så tycker jag fan att den här är där uppe i toppen fortfarande. Alltså, jag tycker den är riktigt bra. Som sagt, det händer mycket hela tiden, men det är inte så här som filmer kan vara nu, att det är typ snabba klipp och det bara händer grejer och du hänger inte med, utan
du fattar ändå vad som händer. Det är som, ja, men det är fan jävligt bra film bara, helt enkelt. Vi har ju nämnt allting, allt från musiken. Jag tycker Arnold är klockren, han är som gjord för den här rollen. Och jag tycker ändå, jag såg filmen utan undertext, jag tycker ändå man hör allting vad han säger. Det är ju bara grimtningar när man kanske garvar lite och när han, det här är ju en klassisk sån här, ja, den som vill ha mycket Arnold-grimtningar, det är ju den här filmen man ska säga, alltså när han kör ju ganska hårt där. Men fan, jag skulle vilja hävda att hans brytning är mindre än i många andra filmer. Ja, det kan jag väl ändå på. Jag vet inte fan vad det beror på, om det är den här klassiska. Han hade tydligen en talcoach för att arbeta bort så mycket av brytningen som möjligt i den här filmen. Och sen insåg han att fan, min karisma hänger mycket på att jag har den här jävla brytningen, så därför spär jag på den extra i resten av filmen jag gör, eller filmer jag gör resten av livet. Typ så. Fan, alltså det, du sa det lite grann, men det var jag förvånad över hur pass ändå långsam och liksom lågmäld filmen är på många sätt. Den var alltså inte alls då så här som man är van, högoktan action Arnold. Det var ju ganska hyfsat få actionscener ändå relativt till hur lång filmen är och så vidare. Jag faktiskt förvånad. Jag kan tänka mig att om folk skulle såga den här filmen, då är det för att den är jävligt långsam, att det inte händer så mycket typ. Ja, det gillade jag. Jag tyckte det var en positiv överraskning. Jag kommer ihåg den alltså, med som sa att det ska vara svårt. Jag vet inte om jag håller med där riktigt när du säger att det händer inte så mycket. Jag tycker det händer jävligt mycket. Det är bara det att det är inte en massa dialog som förklarar vad som händer hela tiden. Nej, men så här, det händer mycket som för handlingen framåt, men det händer inte mycket svärdfighter eller alltså, ja, nej, exakt. Den är förvånansvärt lätt på action, kan man säga. Ja, ja, precis. Exakt. Det är mer det vi menar, tror jag. Och det gillar jag. Det är ju tummen upp, ja. Alltså. Ja, nej, alltså jag måste säga att jag är ju på eran sida. Alltid, alltså det som är så kul med att göra den här podden, det är de där gångerna som vi ser någon sån här gammal film som man såg när man var liksom 13, 14, 15 år och har liksom vaga minnen om att man tyckte om den, och så sen så ser man den igen och man är liksom alltid lite så här oroad. Är det en bra film fortfarande, eller tyckte jag bara om den för att jag liksom var en omogen skitunge som inte fattade vad jag såg på ungefär? Och ja, det var du. Ja, det var jag definitivt. Men den här filmen håller ju fortfarande, precis som ni har sagt. Jag tycker att den här är ju... Jag skulle nästan gå så långt som att säga att jag tycker att den här filmen fan gränsar till mästerverk. Jag verkligen älskar den från första, vad heter det, första scenen i stort sett. Det enda som jag inte tycker om den här filmen, det är den där Nietzsche-kvoten från som öppnar filmen. Det som inte dödar den gör det starkare, bara för att det känns inte nödvändigt på något som helst sätt, tycker jag. Men bortsett från det så tycker jag att den här filmen är i stort sett klockren från början till slut, alltså. Som ni har sagt, Schwarzenegger, han är född för att vara Conan, alltså. Det finns inte något annat sätt att säga det på. Jag tycker att James Earl Jones, han är ju fucking awesome, alltså. Rösten hans är ju så... Den är ikonisk, men den funkar så jäkla bra till en sån här skurkroll. Och han har ju ändå ett sånt där... Alltså han har pondus, både inte bara i rösten, men även hur han agerar. Alltså det känns verkligen som att han är van att göra de här. Alltså han är ju en, vad ska man säga, en teaterskådis i grund och botten. Och jag tror att lite grann av den här... De stora rörelserna som han kör med... som kanske i en mer lågmäld film hade det kanske upplevts som för mycket. Men i en sån här film som är larger than life så är det klockrent. Sen som sagt, alla andra skådespelare tycker jag, de är bra till riktigt bra, tycker jag. Effekterna är riktigt underhållande och riktigt förvånansvärt mycket, tycker jag ändå håller förvånansvärt bra klass. Det är såna här vissa små grejer som absolut som inte är riktigt hundraprocentiga. Och sen än en gång musiken, alltså kommer tillbaka till jäkla musiken, för den är så bra, alltså. Så att, alltså för mig så är den här filmen typ 11 av 10, alltså. Jag trodde att det skulle vara någon sån här, ja, den är typ okej, okay, men kanske liksom, man ser att det var ändå gjort liksom för 40 år sedan, det märks. Men alltså, den, herregud vad bra den här filmen är, alltså. Jag är typ over the moon, alltså. Alltså man tänker på vad det är för typ av film. Alltså en film om Conan the Barbarian, den borde inte gå att göra så här bra. Alltså det Grejen med den här filmen är att den är ju så
Det finns så mycket karaktär i den. Både alltså karaktärerna i sig, men världen har ju så mycket karaktär också. Det som sagt, alltså när jag tänker billig genomsnittlig fantasy, då, som jag sa tidigare, så tänker jag typ billiga kostymer filmat i lokala grustaget ungefär. Och som du säger, alltså det här är en riktig film. Det är ju det som separerar den från alla de andra sakerna. Ja. Oh. Ja, men det är det. Men trots alla hyllningar så finns det ju mycket att göra sig rolig på dennes bekostnad, så att säga. Absolut finns det lite små grejer att vad ska jag säga, kommentera. Håna kanske i vissa fall, men som sagt, det är ingenting som förstör helheten för mig i alla fall. Nej, sammanfattningsvis, den håller, så har man inte sett den på taget, eller har man inte sett den överhuvudtaget, så är den definitivt värd att se. Tveklöst. Yes, ja, men ska vi ge oss in på kanske en lite scene, så att säga. Kent, du ville börja redan från början av filmen, alltså med den här lilla inledningen där Young Conan får ett litet infodump av sin farsa. Ja, de sitter där och pratar om att svärd är det bästa som finns i hela världen och Crumb ska avgudas och så vidare. Men det är en helt vanlig scen. Det sitter bara far och son med ett svärd. Och så i bakgrunden så är det bara himmel och lite moln som rör sig. Och jag kan inte fatta varför den här scenen är gjort med någon slags green screen. Alltså det ser ungefär ut som i dåliga filmer när de kör bil. Och så ser du som... Alltså du ser ut i den bakrutan att det är för jävla dålig. Någon sån där projektorduk bakom dem med en väg som inte passar med rattens rörelser och så vidare. Alltså det är på den nivån. För att resten av filmen har ju i princip ingen av de här... Alltså du har ingen green screen bakgrund vad kan komma på, utan det är bara den här scenen. Och jag tycker det är så jävla märkligt. Jag vet inte, har ni någon teori varför man skulle välja att ta det just i den här? Alltså det är ju bara gå ut i naturen bara och filma skiten, eller alltså öppna dörren till studion, då har du himlen bara, och så rigga upp kameran. Jag vet inte. Jag förutsätter att det typ regnar eller någonting åt det hållet. Att det här var reshoots en vecka innan filmen hade premiär eller någonting, och det regnade så mycket att man inte kunde filma en himmel. Exakt. Jag började garva. Jag tyckte det var sjukt konstigt. Alltså det hade varit en sak om det var så här borgar i bakgrunden eller klippor eller någonting, men det är fan ingenting särskilt. Det var en helt vanlig... Jag skulle kunna kliva ut och för huset här på samma bakgrund. Har du försökt hitta något, googla på det här och se vad anledningen kan vara? Ja, så här 10 saker du inte visste om Conan Barbarian. Ja, exakt. Har du hittat det? Plats nummer ett. Ja, jag tyckte det var jävligt märkligt bara. Ja, obefogad green screen, det är hatten av. Det kommer lite grann från ingenstans. Jag kan inte påstå att det var någonting som jag reagerade på lika starkt som du, men men det är så jävla dåligt. Det är som att det är ur fokus också. Ljuset är helt annorlunda än för det, med tanke på hur filmen ser ut i övrigt, så är det jäkligt synd i alla fall. Men det är väl som bara filmnörd från jag som noterar sånt där. Ja, förmodligen är det så. Vi andra som inte är filmnördar, vi tänker uppenbarligen inte på det. Exakt. Ja, men vi måste ju... Vi är inga konnoisseurer. Nej, exakt. Vi är inga filmkonnoisseurer som du. Filmsmakare. Exakt. Filmsmakare. Filmsmakare, så att säga. Ja, den här gulliga stunden blir inte långvarig, för att farsan får ju bite the dust ganska omgående. Det är bara det som... De skulle ha kört Queen-låtar i den här filmen också. Det hade ju... Herregud, alltså. Ja, man tycker ju att... Alltså, med tanke... Tänk att Flash Gordon Theme fast Conan istället. Conan! Savior of the universe! Ja, fan. Det var ju så perfekt. Ja, det var det helt jäkla underbart. Ja, men vi går vidare direkt till scenen som följer det här. Det är invasionen av byn, alltså. Där deras lilla liv rasar samman, vad ska jag kalla det.
Conans föräldrar blir dödade. Folk jagas av hundar som tydligen var typ livsfarliga, för de var typ omöjliga att kontrollera. Så när folk sprang från dem sprang de typ för glatta livet ungefär. Jag måste säga att de ser inte skräck ut, injagande ut på film, men det kanske var en annan sak att vara där. Ja, det måste jag ha varit det alltså. Alltså det enda som inte så skräckinjagande ut, som snarare fick dem att se nästan lite för gulliga ut, det var ju de där typ hattarna som hundarna hade. Jag förstår att de är där för att skydda deras huvud, men det är av någon anledning så såg det bara såhär, jag vill klappa det. Det hade lika gärna kunnat vara ett gulliga djurklipp på YouTube. Det är så. Ja men typ, det hade blivit sådär puppy bowl ungefär. Men jag håller med, alltså det är som i sådana här filmer, då brukar det vara stora vargliknande bästare som jagar. Men här var det typ så att det var en golden retriever ungefär. Exakt. Med den känslan. Allt är kul. Ja, men vi får ju en av... Alltså jag tycker att den här scenen där Conans morsa blir dödad är ju typ sjukt snygg, när hon skyddar liksom lilla Conan och sen så får man den här långdragna blicken när Tulsa Doom liksom stått framför dem och visat sitt svärd och hela den här biten, och sen så vänder han sig som bort dem och tror att han kommer att liksom lämna dem och bara gå därifrån, och sen så snurrar han runt och så liksom man hör bara ljudet och så ser man, vad heter det, bilden på Conan, och ser man bara mammas huvud som faller ner framför han. Alltså det är så jävla snyggt gjort alltså, herregud. En sak jag inte förstår riktigt där, varför de tog så jävla lång tid på sig. Alltså det är James Earl Jones och typ tre andra snubbar som tar fram det här svärdet, skickar det vidare och typ, alltså jag vet inte fan vad som var så speciellt med Conans morsa, fick man det veta. Kallas det kallas dramatisk spänning, Kent. Ja, ja, men så här, vi ska slakta en hel by, och det tar 10 minuter för oss att ta fram ett svärd till varje person. Ställ er i kö här, så ska James Earl Jones strax ta hand om er. Ja, men jag håller med, det är en jävligt snygg scen. Jag älskar att hon blir halshuggen också. Det är inte det man förväntar sig i en vanlig film så att säga, men man sätter ju tonen direkt. Ja men precis, alltså det känns ju, hade det varit i vilken modern film som helst så hade de aldrig vågat göra det, känns det som. Speciellt inte på det här sättet. Kanske ett så här svärd i bröstet och så ligger morsan och pratar med lilla Conan i 10 minuter innan han dör. Alltså. Nej, jag vet vad det hade varit. De hade flytt och så hade folk skjutit efter dem med pilbågar, och så hade de fått en pil i ryggen och sånt där. Och så hade hon liksom kunnat ha de här sista farvälet och sådär. Och sen så hade hon lagt sig ner och run, Conan, exakt, run Conan, run. Och så hade hon liksom legat kvar där. Och det hade blivit så sorgligt och ja, där. Men det hade varit ett snällare sätt att dö på än att hugga huvudet av hon så att säga. Nej, men hon hade ju sprungit iväg som ingenting och så bara öppnat upp sin klänning. Och så ser man bara okej, okay, hon har ett helt jävla Conan svärd kört genom kroppen och så... Ja, just det. Mamma? Run, Conan! Live! Fan vad kul. Live. Avenge me, son! Jag exakt. Det är otroligt. Don't let this jag funderar på att göra en rewrite av Conan, manuset, själv. Det här är min first draft. Ja, det är väl bara att skriva en egen Conan-bok helt enkelt. Fan, det verkar vara hur många som helst som har gjort det redan så. Eller så skulle man ha haft James Earl Jones köra den här Darth Vader. No! Nej, han skulle ha bara sagt no, Conan, I am your father. I am your father and mother. Efter att ha dödat hans farsa. No, daddy! No, Conan, I'm your daddy. I like it when you call me daddy. Ja, vi går vidare. Herregud, vi är fast på första scenen typ 15 minuter. Ja. Mm. Men innan där måste jag bara säga att det är så jävla kul. Alltså, de som gjort den här filmen funderar ju, hur ska vi få lilla Conan att bli det här roidmonstret som han är i vuxen ålder? Alltså, Arnold Schwarzenegger... Nej, inte för att Arnold har roidat, men... Självklart innan, inte han har bara druckit mycket mjölk. Han måste se ut som det, exakt. Men det är banan och mjölk som har byggt denna underbara kropp, säger ju Arnold. Och vi tror ju honom.
ja, men hur som helst så hur man bygger upp den här kroppen, det är tydligen bara att man går och drar runt ett, vad fan ska man säga, det är ett hjul med kvarn. Ja, är det en kvarn? Mjölkvarn, det var tydligen en fungerande mjölkvarn dessutom. Okej. Du går bara runt och pressar en mjölkvarn från, det är samma, ja, i och för sig han kör ju det ensam sen när han är vuxen, men jag tänkte det är som samma tyngd han släpar runt på när han trycker det här hjulet framåt och blir den här bästen. Jag tycker det är fantastiskt. Det är inte att han gymmar, du får ingen så här Rocky-montage med armhävningar och lyfter skrot och grejer, utan det är bara att köra det här hjulet. Jag tycker det är fantastiskt. Ja, men alltså man vet ju att det är liksom bra för överkroppen, det är bra för benen, alltså det ger en rejäl rygg det där, alltså det säger sig självt att göra en sån där manuell mjölkvarn, alltså det är bästa träningen, alltså det vet alla. Han har inte skippat leg day så att säga. Nej, exakt. Ja. Ja, men det är kul detalj och den är ju rolig för att det är så jävla långsökt, men samtidigt så köper man det för att Ja, men än en gång, det passar in i världen alltså. Det är det som är grejen. Ja. Men nu saknar vi ändå Eye of the Tiger som, vad heter det, över här. Eye of the Tiger hade ju velat ha under det här gladiatorsegmentet där han lär sig slåss mot... Ja, exakt. Och så till slut förvandlas sig till Wolverine med klora grejer sen. Spätta folk. Ja, alltså fasken. Hade vi fått Eye of the Tiger i den här filmen också så hade det varit pricken över hit. Ja, men vi går vidare lite grann. Vi får ju den här, som sagt, han blir gladiator och så kallade och skickas iväg och blir tränad och sånt där och sen friges han. Och direkt efter det i stort sett så hittar han ju den här häxan. Och här får vi ändå, innan det här så har vi fått den där sword-biten av Sword and Sorcery, alltså där den varit relativt grundad ändå. Vi har inte fått någon sån där jättestora magiska saker eller någonting åt det hållet, men det kommer ju här. Hon har ju ett O-face som liknar ingenting annat, måste man säga. Och så vad heter det, sen så hittar hon ju Subotai som blir hans följeslagare där. Jag tycker om när han är liksom fastkedjad i den där, jag vet inte vad han är fastkedjad i egentligen, bara väggen eller vad det nu är. Och han säger liksom, ge mig mat. Och Conan säger liksom, jag har inte ätit på flera dagar. Och Conan säger bara, och vad får du att tro att du ska äta nu? Och jag tycker om det här, han säger att jag vill inte ha mat för att överleva, jag vill ha mat så att jag kan dö i strid när vargen kommer för att äta mig. Det är så jävla badass, det finns inte. Ja, jävla vad badass han är alltså. Ja, jag älskar han, jag tyckte... Alltså, jag vet inte, som sagt, alltså sidekick-karaktärer kan ju vara väldigt hit or miss alltså. Men jag måste säga att jag tyckte om han riktigt mycket i den här filmen alltså. Han är inte direkt så comic relief-karaktären som det brukar vara. Nej, men precis. Alltså, han känns ändå som en kapabel karaktär om man säger så. Annars brukar jag alltid vara huvudkaraktären, huvudpersonen. Han är den som kan allt, han är hjälten, det är han som allting vilar på. Liksom sidokaraktären, han är bara där för att vara comic relief och hamna i trubbel som hjälten måste rädda nu. Men här känns han ju som en, här känns han ju faktiskt som en liksom mer kapabel karaktär och faktiskt lyckas rädda, här skulle jag på säga, Conan dessutom. Han gråter till och med åt Conan. Det är en god vän det alltså. en gång med liksom det där underbara citatet där när han frågar why do you cry, när han magikern, han säger bara, he's Conan, Sumerian, he won't cry, so I cry for him. Ja, det är fan badass, eller det är som gåshud, det är riktigt bra scen. Ja, han har cool röst, jag gillar hans röst också. Allt han säger låter coolt. Ja, men han har en sån där, det var tydligen så hade de, som jag förstod det så hade de dubbat hans röst tydligen. Okay. Jag vet inte riktigt, det var typ att han hade inte riktigt den vet inte så kalla pondus eller vad man ska kalla det, som de ville att den karaktären skulle ha, så att han var typ dubbad, även om många tyckte att att John Milius tydligen tyckte att han var helt okej, men vart väl nedröstad eller någonting åt det hållet. Men sen får vi ju den här vad ska man kalla det, ökända, superkända, alltså vi får den här scenen i
staden alldeles innan de sticker till ormtornet. Vad är det som händer, Kent? Det involverar djur, men inte på sättet som de flesta skulle tro. Nej, det finns ju nämligen kameler här. Och Arnolds karaktär har ju, vad det verkar i alla fall, aldrig sett en kamel i sitt liv. Eller ja, det var väl första gången han hade varit till en stad. Fast han har ju fightats på olika ställen. Ja, precis. Man får aldrig veta det, men det verkar definitivt som att han inte har sett en kamel tidigare i alla fall. Och det är det man ser i storstan. Det är ju kameler såklart. Det är så. Överallt. Det är som Lamborghinis, så att säga. Det är den här scenen som jag tror många förknippar den här filmen med, för att man har sett ett klipp på YouTube. Men även om man kanske inte har sett filmen så känner man igen det här. För att de är på fyllan av villan, kallar några personer för old sluts, tror jag han skriker i. Ja, precis. I en stentrapp. Och så kommer de ner till en inhägnad med kameler, och då börjar ju Arnold asgarva, eller Conan ska jag säga. Asgarva, och ja, han gör ju det som vi alla hade gjort i det här läget. Ger kamelen rak höger så att den ramlar omkull. Logiskt. Alltså jag har sett om det här flera gånger, och det måste ju vara så att Arnold slår den här jävla kamelen på riktigt, för att jag ser inte hur man skulle kunna göra effekten av, för den är inte överdriven. Det är inte som i en Rocky-film att kamelens tandskydd flyger ut och svettdropparna. Nej, just det. Skärmen, tyvärr utan... inte. Och om det är trickfilmat, det är jävligt bra gjort. Det måste vara någon jävel som står med ett snöre och drar i huvudet på kameljäveln, eller ja, jag vet inte. Eller så är det en stop motion kamel. Men det finns ju de som har riktigt bra pli på kameler, kan väl typ bara göra något ljud och så sätter de sig ner, alltså fan ner på backen typ direkt. Kanske något sånt där, de hade någon jävla. Och så har de hittat en kamel vars superpower att låtsas bli slagen i huvudet och det är någon kul. Ja, exakt. Man vet aldrig. De kan mycket om de jävla kamelerna alltså. Ja, men vad säger de om den här scenen? Den är otroligt mäktig, eller vad säger ni? Är ju bara det, så att slå till en kamel på käften. Han förtjänar det. Det har vi alla drömt om, tror jag. Ja, för fan. Jesus Christ. Jag kollar aldrig, men det kan ju knappast stå no animals were harmed during the film. Eller vad brukar det stå? A lot of animals were punched in the face during the production of this movie. We apologize to the camel. jag googlade bara skiten. Och tydligen så slog han inte, vad heter det, kamelen. Han gjorde inte. Men, okay. Men däremot när han korsfäst och biter gamen, så var det tydligen en riktig död gam. Åh, jävlar. Oh, fan. Undrar hur många jävla sprutor de var tvungna att ta efter det. Eller innan det. Ja, det känns som ett antal i alla fall. Men fan alltså, herregud. Ossi tror att han är badass för att han bet huvudet av en duva. Och sen har vi Schwarzenegger som biter liksom en gam av halsen. En gam runt halsen, herregud. Det är badass alltså. Det är metal. Det är så jävla metal. Det är så jävla mycket metal att man skulle kunna tro att Manowar skapades av Schwarzenegger. Ja, men han står väl med som medgrundare, tror jag. Om man kollar upp. Det vore fan annars alltså. Men varför framgår det hur de gjorde kamelscenen? Nej, nu klickar jag bort det. Det, jag vet inte. Det var väl en väldigt duktig stuntkamel eller någonting, inte vet jag. Han är väl en veteran i Hollywood. Oerhört känd. Det finns inte så många, vad heter det, roller för stuntkameler, så därför han har blivit så jäkla bra. Han får alla dem. Han är kamelens Andy Serkis alltså. Exakt. Jag tänkte Jackie Chan eller någonting, som gör allting själv. Han är kamelernas Jackie Chan. Ingen, ja, precis, han gör alla stunt själv. Han har ingen, vad heter det, dubbel stuntkamel. Stuntkameler för veken. What you see is what you get när det gäller den här stunden. Han är levande punching bag alltså. Det är... Ja, men alltså det är det han har byggt sin karriär på. Jag menar, vill du ha en liksom stor Hollywood-kändis och sen så försöker du göra någonting och ska de ha en jävla stunt double, och då är det bättre att man anletar liksom en kamel som aldrig liksom har något sånt. Han gör allting själv. Fan. Det säger sig självt. Granström vet vad han är. Han är kamelen av svar på Bob Sapp. Ooh. Han åker bara runt och får stryk i alla. Det är hans grej. Han lägger sig efter första slaget och börjar gråta på mattan. Ja. Och har tjänat 1 miljon
drachmer eller vad det nu är. Igen. Ja, precis. Typ 100 dollar. Eller någonting. Det är väl det Bob the Beast tjänar också, kan jag tänka. Det var ett namn som du inte hört igår alltså. Eller jäklar. En badass fighter. Yes, ja men herregud, vi måste ju gå vidare till vad ska man kalla den fläskigaste ormfighten som sits innan vi fick Anaconda, eller? Ja, ja herregud. Alltså det är ju riktigt cool, måste jag säga. Jag älskar just den här delen där, vad heter det, de har smygit sig in i ett tempel, så kallade. Och längst ner i botten av den här så finns det en grop, och där finns det en gigantisk orm som vaktar en sån här juvel som de är där för att stjäla, helt enkelt. Och i så här klassiskt maner, så när ska stjäla den, så börjar han svettas, och ormen liksom reagerar ingenting förrän Conan svettas så mycket så det droppar svett som landar i ormens öga, och så ser man att liksom ormen vaknar upp. Och hela den biten tyckte jag var jävligt jävligt badass. Och så sen så när han är på väg att gå därifrån, och ser man hur liksom ormen börjar röra sig och hela den biten. Alltså jag måste säga att jag tyckte det här var riktigt riktigt coolt. Och då tycker jag det tillför också här som får gå runt där. Det är som en pit där, jag vet inte vad man ska kalla det, men typ virgins ska offras ungefär. De har ju tänkt, det är ju en tjej de klär av, och hon ska hoppa ner och offra sig, bli uppkäkad av den här ormen. Men hon bara faller rakt ner i backen, och så börjar de bara skrika när de ser att Arnold har köttat ihjäl den jävla ormen. Jag tycker det är så jävla bra. Badass. Intressant trivia här också. Tydligen så när de skjuter, vad heter det, ormen med pilar, så sköt de riktiga pilar precis över huvudet på Schwarzenegger. Ja. Så jävla badass alltså. Och förstått så var det inte snubben som skulle skjuta det som var expert på det där, utan det var typ en random stunt snubbe som, vad fan jag gjorde. Som sköt de här pilarna. Det gäller att ha tillit alltså, fy fan. Ja. Ja, Arnold har ju guts utöver det vanliga, får man säga. Minst sagt, herregud alltså. Men jag tycker ormen här ser fan bra ut. Alltså den... Ja, jag håller med. De lyckas dölja, vad ska man säga, huvudet och kroppen, förstår jag, att den hänger inte riktigt ihop. Men de lyckas ändå dölja det på sånt sätt att det ser bra ut. Alltså det är inget CGI eller på sig. Jag vet inte fan vad som har på den här tiden, men inga usla dataeffekter eller någonting som gör att den ser ut som en PlayStation 2-grafik, utan det är lite Jurassic Park-aktigt, ska jag nästan säga. Ja, men precis. Nej, alltså, jag håller definitivt med där. Och tydligen var det så att den utrymmet som de hade att arbeta på var så pass litet att de kunde inte ha med hela ormen på det stället, så de var typ tvungna att dela upp den i typ två eller tre delar. Så det är därför du aldrig får någon sån där riktigt stor bild på hela ormen från början. Men som du säger, alltså det funkar ändå, för du får ändå, alltså den är ändå så pass stor så att du får ändå den här känslan av att det här är en gigantisk varelse alltså. Och den rör sig ändå liksom inte vet om jag ska kalla det normalt, men den rör sig på något sätt realistiskt i alla fall. Det känns inte som att du kollar på en stor docka direkt. Alltså, jag såg Godzilla vs. Kong häromdagen, och jag skulle säga att den här ser fan coolare ut än vad de gjorde i den filmen, djuren och så. Mer trovärdigt. Coolare än Kong i alla fall, tycker jag. Kong börjar bli lite för mänsklig, kan jag tycka. Ja, och när filmen börjar med att han kliar sig i röven till rolig musik också, så ja, jag vet inte. Men, nu ska jag inte fastna i det, men du kan ha all datateknik i världen, men... Det är ibland är den här skiten som är bättre, helt enkelt. Ja. Ja, men så är det ju definitivt. Vi har ju även som sagt grejer händer. Han blir kontaktad, han blir mer eller mindre kidnappad av Kung Oryk, som säger åt honom att hitta min dotter och kom tillbaka med henne. Och Conan sticker och söker upp Tulsa Doom och infiltrerar hans kult som en präst i en av de bästa slash
oväntat så här typ homoerotiska scener och sånt. Det är så Catholic priest referens eller vad det är. Precis. Alltså, man får ju så här lite känsla som är det här en kommentar på någonting, därför att han liksom prästen kommer där och säger bara liksom, varför backar du till Conan när han går därifrån, och Conan säger jag är så blyg och liksom vad heter det sådär, och prästen bara liksom sätter handen innanför hans kläder och typ smekar honom på bröstet. Du är ju så stor, varför liksom vill du inte visa upp det ungefär? Och Conan säger bara, kan vi gå och prata där ingen ser oss? Och, väldigt homoerotisk scen. Väldigt homoerotisk scen. Så, det gillar vi. Ja, definitivt. Det tycker vi om. Kommer upp. Herregud, man kan inte ha så här många barbröstade män i en film och inte få liksom lite homoerotiska undertoner. Det hör till. Jag tror han blev besviken, den där snubben, när det visade sig att han inte skulle få se Arnold i all sin storhet. När det visade sig att han får en näve i käften, helt enkelt. Ja, istället för någonting annat i käften. Det är lika underliggande toner som en viss Elm Street-rulle, eller vad säger du? Jag förstår inte riktigt vad du säger där. Jag kan väl inte tänka mig någon Elm Street-rulle som inte är extremt, vad heter det, heterosexuell. Nej, just det. Så, ja, jag vet inte vad du vill säga. Nej, jag tänkte bara att det finns någon slags galen teori om att det ska finnas några undertoner av, ja. Alltså då är det med så extremt så här subtilt i bakgrunden möjligtvis, som man har lagt in bara för som Easter. Ja, men det är om man spelar filmen baklänges när det är fullmåne, då ska det tydligen synas någonting som. Ja, okej. Okay. Ja, det är om du sätter Blu-ray-skivan på en vinylspelare. Ja, just det. Då får du de homoerotiska undertonerna. Det brukar jag göra. Ja, det gör jag med alla filmer, för att de inte missar någonting. Nej, man vill vara säker på att man inte missar någonting. Tråkigt nog så är det bara en film än så länge som har haft undertonen, men... Ja, precis. Och sen får vi se det man alltid har drömt om egentligen, det är att få se hur Arnold skulle se ut om han spelade huvudrollen i The Crow. Ja, det är långhårig Eric Draven kopia i den här filmen, när de sminkar upp sig inför... Ja, vad fan de ska göra när de ska rädda den här prinsessan i det gigantiska slottet. Ja, precis. Bizarrt nog. Hade du velat se en, The Crow med, vad heter det, Arnold istället? Ja, ja, ja. Det var ju underbart. Lite biffigare är han än Brandon Lee kanske. Ja, finns risk för det. Men det hade varit så jävla grymt alltså. Och när man ser den här filmen, så jag tänkte, vad fan, han skulle vara klockren som The Crow, med den där frillan han har i den här filmen också. Det fattas bara en läderrock, så är det klart. Och en elitär. Ja, läderrock och färga håret svart alltså. Och sen ja. Elitär, då är det klart. Ja, jävlar i mig alltså. Herregud. Du säger mina drömmar ut i etern nu, känner jag alltså. Ja, det är en drömcasting. Men jag är glad över att det lär väl förmodligen, eller tragiskt nog, aldrig hända. Men jag är glad över att vi ändå får se hur han hade sett ut i den här filmen. Ja, definitivt. Ja, men vi får ju som sagt, alltså han infiltrerar ju det här stället i mitt i en kannibalorgi som är väldigt jag vet inte, intensiv. Kannibaldelen kommer som lite grann från ingenstans, tycker jag. Jag vill ha receptet på den här grytan. Alltså, det är något helt grönt och så är det lite händer, lite fötter, lite... Ja, precis. Det bästa, liksom, det står som i en stor jävla gryta där uppe, och snubben bara står liksom vevar runt i det, och så kommer det bara en sån här random tjej ungefär och vill ha någonting, och så lyfter han upp skopan och ger hon en hand typ, och så tar hon bara handen och går omkring och går iväg och äter på den och sådär. Och så här blundar och dansar så här drömskt som att det alltså typ, och så säger typ, ja, det där är, vad ska man säga, höjdpunkten i livet att hamna här när de ser den där tjejen. Så jävla bra. Det är paradiset liksom. Men jag gillar också de här riddarna, som skurkriddarna som bär in den där grytan. Det är som när man bär in en så här gravkista i USA alltså. Ja. Och så de rör sig som umpa lumpa i Kalla chokladfabriken. Rör sig i takt. Ja, det är så jävla kul. De hoppar och studsar som att de dansar fram med den jävla grytan. Så jävligt konstigt ut.
Jag tyckte det bästa det där, bästa, men jag kan inte undgå att se det. Det var ju när de hämtar grytan från den där liksom underjordiska stället, och då ser man hur liksom den svajar så mycket så att i en av delarna ser man att det typ flyger ut massor med grytor, ja, i grytan helt enkelt. Ja, det var lite välfylld. Ja, det var sådär att ni kunde inte ha gjort en tilltagning på det här, eller? Ja, men det är autentiskt, det är autentiskt. Ja, ja, det är det ju definitivt. Jag gillar helt random, alltså man förväntar sig inte att James Earl Jones ska göra sin förvandling, eller vad säger ni? Alltså, det som jag snurrade på här, det var ju att de hade ju inte gjort ett bra sätt, alltså ett bra jobb att matcha hudfärgen som James Earl Jones har i filmen jämfört med den där dockan som de använde, eller vad man kallar det. Ja, det var ju för fan typ, det ser ju som Avatar, den var typ blå. Ja, alltså, det är ju svinweird. Det var väl en av de bitarna där jag kände att okej, det här var inte riktigt så väl gjort som det borde ha varit. Men om vi bortser från färgen så tycker jag ändå att det ser... Alltså det håller fan ändå. Alltså själva det här när ansiktet börjar... Ja, när det börjar förvandlas och förändras. Absolut, det tycker jag. I en annan film hade det varit så här stop motion, där man sett jävligt tydligt att det bara är, ja, stop motion helt enkelt. Alltså, här ser det ut som att ansiktet blir som en ballong nästan, så bara blåser upp och ändrar form. Och så klipper de just innan det ser för jävligt ut. Så det ser, jag tycker ändå ser bra ut ändå. Men jag håller med, färgen nu helt verkligen. Men det kanske är någon sån här transition-färg de tänker att ska ändra färgen. Det enda som jag stör mig på i den här delen, det är att han börjar liksom förvandlas. För man tänker att det här är en reaktion på att, vad heter det, Conan har kommit in där. Och han förvandlas så att han kan, till en orm, så att han kan fly. Men han börjar förvandlingen innan de har kommit på Conan. Det störde jag mig lite grann på. Det kändes som att det var lite omvänt där. Mm. Men bortsett från det så tycker jag att alltså, den här sekvensen är ju typ guld. Alltså. Striden här tycker jag är riktigt välgjord och sådär. Och jag älskar den där tjejen typ springer förbi Conan och han liksom bara kastar iväg och så bara fortsätter rakt fram och... Underbart. Ja, men där håller jag med. Där sätter du fan huvud på spiken. Alltså, det är det jag menar. Varför förvandlas han helt plötsligt? Alltså, de har ingen aning om att de har tagit sig in i slottet. Vad som framgår i alla fall. Det hade varit mer logiskt att nu ska förvandla till ett monster och käka upp Arnold och hans polare. På det stora hela än en gång. Det är ju detaljer. Men det känns också som en sån här grej som... Det här skulle ju vara lätt att rädda i klippningen också. Det hade ju bara varit att du liksom vänder om sekvensen lite grann så att vakterna får syn på Conan innan det här börjar hända. Det är ju liksom, det känns som att det hade inte krävt stort arbete för det direkt. Nej, exakt. Men efter det här, de lyckas ju rädda prinsessan och sticker därifrån. Men Tulsa Doom skjuter ju Valeria med en pil som är en orm. Vilket jag tyckte var riktigt coolt gjort också. Och sen så förbereder de sig på strid hos den här, vad heter det, The Wizard Man, eller så kallar det. Gör i ordning fällor och spjut och sådana saker. Och så får vi en riktigt jävla badass strid. Alltså det här är en strid som verkligen är värd att vara slutstriden i en film, tycker jag. Två stycken som är, alltså det här är liksom som 300, när de säger liksom det är 300 mot tusentals. Här är det liksom två stycken mot hundratals ungefär. Och så har du de här grymma, vad heter det, svärdfighterna. Du har när de slåss på hästarna. Och vi får ju typ den grymmaste häststupningen också, som jag tror att jag har sett i en film alltså. När den typ kommer i full jävla karriär och Conan, jag kommer inte ihåg vad han gjorde, om han typ slog hästen med en gigantisk slägga då, fasken det var. Och man ser bara hästen liksom flyger framåt och stupar. Typ det grymmaste jag någonsin har sett alltså. Också en stunthäst, såklart. Ja, självklart. Den enda stunthästen som existerar i Hollywood alltså. Han får alla de bästa rollerna. Ja, det är han och kamelen. Ja, det är gundis. Du ser ju, är en med en fel, så kräver den andra att hans vän ska få en roll också. Ja, exakt. Ja. Det är som Frank Columbo, vad fan han heter, med Arnold. Det är...
Exakt. Hästjävelskri. Men de är ju uppenbarligen så här unionized. De har ju någon fack där som de är med i, antar jag. De här stunt hästarna och kamelerna. Det är bara gamen som inte har betalat fackavgiften, så att säga. Ja, nej, han hade ett dåligt kollektivavtal. Det var därför de var tvungna att använda en död gam. Det var facket som inte gjorde sitt jobb där, alltså. Nej, precis. Ja, han var såhär, nej, så vad det... säger man, svart fot, eller vad? Ja, svart fot. Svart fot gam. Oh, jävla svart fot. Det är man med på arbetsgivarens sida faktiskt. Som bryter mot strejkarna och så vidare. Ja, ja, det fan, jävla. He got what he deserved, kan man säga. Ja, precis. Definitivt. Definitivt. Ja, men vad tyckte ni om den här stridsscenen? Som sagt, jag är ju helt såld på den, alltså. Jag tycker den är skitjävla bra. Ja, det påminner lite, får lite Predator-vibbar där med de här träspjuten som har riggats. Ja, just det. Mm. Lite Home Alone. Ja, det är det enda jag tyckte var lite synd att det är ingen som spettas på den här spjut, utan de rullar bara så att... Ja, de kommer från fel ände helt enkelt. Ja, och så rullar de bara ner. De hade förmodligen inte råd att köra den effekten då, eller vad tror jag, klippa bort eller någonting. De rullar bara så att de här spjuten bara välter dem kull. De fyller ju ingen funktion, alltså, egentligen. Men det ser ju coolt ut. Ja, jo. Ja, men jag håller med. Jag gillar den också. Och också att det är lite så här Stonehenge-aktigt, att det blir som en labyrint nästan när de gömmer sig bakom stenarna och anfaller dem, hej och hå. Ja. De är ju strategiska på hur sättet de, vad heter det, de använder sin, alltså att de är så få till sin fördel. Använder de. Ja, men precis. Vi får in den grymma fällan alltså när Conan har satt sin hjälm på den där stenen, den där snubben som smyger omkring och slår vad han tror är Conan i huvudet, och så aktiverar den där fällan med den gigantiska jävla typ taggen som bara spetsar han igenom bröstet. Typ det grymmaste någonsin. Ja. Det värsta Rambo, det är ju Rambo-stuk här, ja. Rambo/Predator. Jag vet inte varför Arnold kör någon slags stare down efter han har blivit spettad där. Han står ju typ 5 minuter och bara tittar på honom där ungefär. Ja, men det måste ju. Ja, ja. Han ville att han skulle veta vem det var som tog livet av honom. Exakt. Det fanns bara två välja mellan, men han ville vara överdrivet säker på att det var Conan och han visste att det var han. Lite cheesy är det, men det är, jag tycker ändå att det är lite halvsnyggt ändå när hans love interest kommer tillbaka från de döda i någon slags gudaform i 30 sekunder eller någonting. Uppenbarelse. Ja, precis. Jag vet inte fasken vad det ska vara riktigt egentligen vad hon är där. Men ja, jag håller med. Det är badass när hon har den där dräkten som glittrar allting och fasken. Lite, det är coolt, det funkar, jag köper det. Lite Wonder Woman-aktigt. Och det var väl det jag tycker halvsnyggt, att hon sa väl någonting tidigare i filmen om att om hon dog skulle hon komma tillbaka från de döda och rädda honom, eller ja, men någonting åt det hållet. Ja, som ja, men precis. Vi har ju, vad heter det? Det är ju det är sånt där, vad ska kalla det, genomgående tema där hon gör de grejerna. Så hon säger ju liksom, för hon var ju alltid den som... aldrig hade någon att lita på, och så när hon äntligen hittar Conan så säger hon att hon skulle aldrig släppa honom. Om jag så dör så kommer jag tillbaka för att vara vid din sida ungefär. Och så sen så när Conan, efter att han blivit korsfäst och dör, då vad heter det, då säger hon ju också att hon gör vad som helst för att få tillbaka honom. Och den magen säger att det kommer att vara ett dyrt pris, och hon säger bara att jag är villig att betala det. Så att det är liksom det underförstått att hans liv för hennes liv, om man säger så. Och sen så kommer hon tillbaka en sista gång för att rädda han och säger liksom, do you want to live forever? Eller när hon säger det där. Alltså som sagt, det funkar hela vägen. Jag köper det. Och så spelas ju Queen-låten Who Wants to Live Forever, och så kommer Christoph Lambert ner med Highlander-svärdet och saves the day. Jag tror det där var i dina drömmar. Crossovern som alla vill ha. Exakt. Highlander och Conan. Fy fan, mate. Highlander versus Conan, ja. Det hade väl kunnat bli en cool versus film. Ja, men de vinner ju striden. De vinner ju striden. Helt oväntat. Ja, exakt. Ja, just det. Vem hade kunnat se det? Det är lite en plot twist, får man säga. Ja, definitivt. Att Conan överlever och går segrande ur striden, det förväntade jag mig. Nej, det kändes jävligt förvånande alltså. Mm. Och som jag sagt tidigare, filmen bygger upp till en helt fantastisk gummihuvudscen.
Ja, alltså vi får ju som sagt efter att Conan har besegrat de här snubbarna som kommer efter han, så återvänder han ju till Tulsa Dooms tempel där han står och håller på att förbereda att göra någonting, vad heter det, stå på den där liksom stora, vad ska man kalla det, pedestalen, vad ska man kalla det, högst upp, och liksom kollar ut över alla sina följare. Måste man ju säga, första gången vi ser alla de här följarna tidigare i filmen när Conan klär ut sig som en präst. Alltså jag tänkte att fasken, det var ju typ massvis med folk där alltså. Jag tänkte att den här, det är ju en sån där grej som man kan sälja, att det här är en stor produktion. Man tänker att det skulle vara typ 10-15 stycken som bara står där. Och så istället är det typ, vad fasken var det, typ 1500, vad heter det, extras eller någonting åt det hållet, stod jag, läste jag. Ja, idag hade det varit bara datanimerat hav av folk typ. Ja, men precis. Ja, men det är precis det här. Det är precis sådana grejer som får det att känna så jävla mäktigt. Men nog om detta. Conan kommer dit och smyger upp bakom, vad heter det, bakom Tulsa Doom, och han vänder sig om och ser Conan där och ser inte ut liksom så här, vad ska man kalla det? Han ser inte ut som att han är rädd eller någonting sånt där, utan det ser snarare ut som att han hade förväntat sig att det här ska hända. Och så får vi den här härliga grejen att det är liksom Tulsa Doom, det är, alltså när han börjar kalla han Sun och hela den biten, för att det är liksom, det är han som har skapat det som Conan är nu. Hade han aldrig liksom dödat hans föräldrar och allting sånt där och gett han meningen i livet, vilket som meningen som är att söka upp Tulsa Doom och döda han, så hade han aldrig varit någonting. Så att det är liksom, han har äntligen kommit hem till honom och kallar han son och hela den biten. Jag tycker det är så underbart. Och tror man att, vad heter det, han försöker liksom förhäxa Conan, men vet du, mitt i allting så bara visar det sig att det funkar inte alls, och hugger han huvudet av honom med svärdet och liksom får den här, tar den där långa håret och bara kastar ner den för de där långa trapporna och allting. Alltså det är så jävla badass. Ja fan, det är ju, han har ju rätt alltså, först, om det inte var för han så hade ju Conan kanske haft en lycklig uppväxt med föräldrar och sådär och haft ett bra liv och inte alls krigat. Det, är ju, det hade varit för jävligt. Normal stor FIFA. Precis. Ja. Då hade vi inte fått den här filmen heller, så vi kan ju tacka Tulsa Doom för hela filmen. Ja, men helt enkelt är det ju så. Det slår mig nu att han, Tulsa Doom kör ju en M. Bison i Street Fighter tidigare i filmen. Typ, ja men the day your village was destroyed and the people were murdered was the biggest event of your life, but for me it was Tuesday, eller vad han säger. Ja. Och så Tulsa Doom säger, ah, det var ju mina yngre dagar, måste det ha varit när jag slaktade dig. It was a time when I cared more for steel than for gold or jewels, som han säger. Ja, det är ett badass. Fan vad motiverat, alltså. Han är ute efter stål och utplånar hela byar för att mörda folk för att komma åt deras svärdgrejer. Ja. Alltså, det är, alltså jävla badass alltså. Och så, vad heter det, ja, han som sagt, han hugger huvudet av Tulsa Doom. Han befriar prinsessan för en andra gång. Och så sen så rider han iväg och så får vi den där, vad som man kallade epilogen, eller vad man kallade, där vi ser han sitta på sin tron som en äldre King Conan. En sak som jag inte kan få in i mitt huvud är här när Arnold ska kasta slägga med en sån där eldklot. Ja. Palatset är väl gjort i sten, vill jag hävda. Det skulle jag påstå, ja. Ett berg och sten. Och han tar en, ja men typ, vad ska man kalla det, som ett stort värmeljus. Marschalk. Ja. och bara svingar så här, så rinner det väl ut typ något fotogenaktigt eller någonting, så att det börjar brinna ordentligt. Och när de går därifrån så står hela jävla palatset i lågor. Men det är för fan gjort i sten. Hur fan ska det kunna börja brinna ens? Jag fattar inte det här. Ja, du. Hyborian logic, helt enkelt. Conan works in mysterious Crown ways. Crown works in mysterious ways, kanske. Exakt. Who needs logic when you have Arnold? Ja, det var jävligt märkligt. Jag bara...
Jag kommer inte ihåg den här scenen, så tänkte bara man börja svinga den här. Bara, vad fan ska jag göra med den här? Alltså. Och så slänger han upp, högst upp bara. Och det händer ju ingenting i början. Det ser bara, det flammar lite grann. Men det är inte så att det exploderar eller någonting som hade gjort det. Ja. Det var ju lite småkul det där också en gång. För att tydligen så var det meningen att han skulle kasta den där eldgrejen och den skulle hamna mitt på den där plattformen där Tulsa Doom hade stått tidigare, men Arnold missade, men den tog, för kulissen skulle tydligen brännas upp, det var det som var hela grejen, men han missade och allting brann ner, så man kunde aldrig göra en andra tagning, så var det som hamnade med i filmen. Man ser att han missar ju med liksom god marginal, den faller ju typ långt ut i sidan också. Ja, men fan vad sjukt att det aldrig ska bygga på att man ska sätta den där. Alltså, det är för fan flera hundra meter måste det vara som man ska sätta det där klotet. Då. Det är helt ja, men det förklarar ju saker, för det ligger ju i ett hörn bara så här, och det ser knappt ut som att det brinner någonting. Till slut börjar det ju läcka ut någon slags vätska då från den behållaren. Så att det brinner lite mer. Kulisserna var ju förmodligen inte gjorda av sten som det ska se ut i filmen, så att i filmen finns det väl en viss brist av logik att det ska börja brinna, men i verkligheten förstår jag ju hur det funkar. Ja, det var jävligt underbart. Ja, men vi har kommit till slutet av filmen och jag vågar väl påstå att kanske slutet av avsnittet också. Eller vad säger ni, grabbar? Det låter rimligt, ja. Det tycker jag också. Som sagt, en solklar rekommendation på Conan the Barbarian skulle jag våga påstå från alla tre av oss här. Ja. Yes. I vanlig ordning, ni hittar oss på Instagram, Facebook. Vill ni komma i kontakt med oss så gör ni det lättast via Instagram, skulle jag våga påstå. Finns även på Twitter och sådana saker. Vi har vår lilla hemsida filmsmakarna.wordpress.com och vår superlänk linktree/filmsmakarna. Ni hittar oss även på Pladdercentralen. Ni hittar även en drös andra podcaster på det stället. Men givetvis, vi är bäst så lyssna mest på oss. Det är ju det som är den viktiga biten. Ja, jag menar, ni kan ju, om ni har absolut slut avsnitt av våran podd så kanske ni kan ha någon backup. Ja, precis. Ni har ju bara typ 250 avsnitt att beta igenom, och det tar ju inte så länge. Ja, fan. Vi misstänker ju att alla är up to date hela tiden. Exakt, ja, men det är ju det man måste förutsätta. Har ni något avslutande ord, grabbar? Jag säger peace out. Och jag säger up the irons. Och jag säger hail, Satan. That's it, man. Game over, man. It's game over.